Hey, welcome back, and welcome new viewers. I hope I get a few new viewers. I'm gonna try to do something more seriously on my YouTube channel for once. Usually I just made all the episodes from New Zealand and whatever I made on my phone day by day to publish the following day. Let's see if I can do this. I'm waiting for my friends. I don't know, maybe you can hear the ferry. It's arriving now, so it should be here soon. I want to explore if bicycling keeps me happy. Men var mycket tall och gran av. Det är lite olika på området. Cykelbanan här. Måste vi ta runt här. Upp där, det kan svänga för mig. Vad sa du? Det är ett krock här. Nej. Ja. Göra. Sättas upp på nytt då såklart. Ja, det stod ju att det är handkraft. Handkraft, ja. De där stöttorna där. Ser du stöttorna som är mot trädet? Till höger. Använder dem för att resa. Det är ju till och med Ålänningens sång som sjunger dem om att den reses med handkraft, midsommarsång. Ja. Men jag är bra nerför. Rakt fram är det landsväg. Rakt fram, det kommer bilar här så släpp förbi den. Här har du den gamla postmärket här till höger. Det betyder att det här hör till gamla postrutten. Ja, just det, den läste också om. Ja, exakt. Och det går ju över havet också med de här postrutterbåtarna. Ja. Att den... Jag såg det, man kunde åka jättemånga cykelleder. Ja. Benjamin Rosten. I work here at Åland's coziest museum. You should visit Åland's Hunting and Fishing Museum because it's a beautiful place here on Åland Island. Does it have any specific context with Ekerö? Yeah, it has close relation to the whole of the archipelago here on Åland. It tells of the life that people lived. And what can we see inside of the museum? The museum is built so it caters to the whole family. We have for the very small and for the older kids, but also for mom and pops. And if you come biking to Åland, how long should you stay in Ekerö? Can you give any clue? How... I would stay everything from an afternoon to a couple of days. There is an enormous amount of wonderful camping sites around here. You got the white knuckles holding on a tie. Vi är ju i Ekerö nu. Vi är bara 1000 personer som bor i Ekerö. Nej.
Det är mer en sporthoj som jag har. Hammarland! Hammarland, here's the border to the next county. If I went too far, I had to change side. Hugo Anderson, the only store on this side of the Western Island. Other store are almost in Marianne. So that's another 20 kilometers. We're gonna get asphalt in a few weeks, I think. Men det finns ett stopp här, men jag tror inte vi har tid än. Du såg den där skylten där med nummer 30. Det är alltså 30 sådana gårdar som har öppet på Åland Grönskar. Det här är en av dem, men vi tar det sakta och lugnt istället och åker rakt fram. Eller vad säger du? Det borde vara folk där. Jag tror det är lite längre ner. Här till höger tror jag man ska ner på den där vägen. Här ser du. Ja, det är jättemycket folk. Det är därför det är så mycket trafik för Åland Grönskar. So another 13 kilometers to go and we have 1.5 hours on us, so that's perfect. Det är raka vägen ner mot kusten nu. Nu cyklar vi rakt norrut. Så vi kommer från väster, cyklar öster, nu rakt norrut. Så
Så to the left. Till vänster så har vi en liten turist. Ja, det är en sån där en fästning från när Åland var rysk, tror jag. Vi kan ta en liten öl här då. Spare time. Solis batteri. They have a beautiful watch out tower here. If you follow the trail for about 10 minutes. Ja. Måste tänka på tiden också. Nej, men det är lugnt. Det är bara 8 km kvar. Stallhagen, är det Ålandsbärs? Det är dit vi ska på andra dagen. Till det bryggeriet. Ah. Skick faktiskt. Ja, jag är impad. Jag cyklar ju nästan varje dag, men jag cyklar ju bara liksom sådär en kvart hit, 10 minuter dit. Det är ju inte några avstånd där jag är. Jag pratade med en kompis igår, vi var badade bastu fram till 1 på natten. Då sa han, cykla dig, jag har inte sett dig cykla på 10 år. Men det är ju för att jag har gått på gym sen jag kom hem från Nya Zeeland och gjorde ett jävla träd. Så jag blir... Nej, 10 minuter kan. Men jag skulle vilja vara där en halvtimme innan bara för att kunna filma med drönaren när de kommer in. Ja, men det hinner vi. Ja. Ja, är redo att fortsätta? Absolut. Jag har laddat batterierna igen. En bira och en snus, sen är batterierna fulladdade. Det är från Bamsehål, Parmehål. Ja. Dunderhåning. Havet! Gear down because I lose the chain. I got Stefan here with me. We're gonna have a small presentation about our adventure. We're gonna bike, and it's the first time Stefan is on Åland. He wanted to come biking and see the island, right? Have you been here before? I just been to the port in Mariehamn, but not in. On the land. And how do you feel like biking around Åland on the northern part? Does that sound good if you go like the northern part of Åland? Sounds beautiful to me. Yeah. You like biking? You bike a lot? Yeah, I like not a lot, but I bike. I like to go around on the bike because you see, smell, feel here from Stockholm, Sweden. And I have retired. Day rides. So you reached out to me and you want to come biking. I said, so I'm Grönska right now. Yes. This morning. So thanks to that, there's one bicycle ferry that we're going to aim for. So we're going to hurry. From this point on, we have to go straight to the bicycle ferry in northern Hamadan in Skarpnote and catch it at around 4 p.m. It leaves to Jeta. And it only goes now because of this Åland Grönska. So it goes on during the summer also, but a lot of bicycles use it. So I thought it would be like a nice route for us to choose. So. Sounds lovely because biking on the roads and then take a ferry.
Well, I live here in Holland, just to introduce myself also. So I'm Ricard, I live here in Ekerö, in Kjellingsund actually, where we're starting. And mostly been living all my life, but I've been traveling a lot in the winter. So last winter I went out to New Zealand and hiked for about 4 months. But that was hiking with a backpack. So I'm not used to bike neither, but I have a really nice bike. So yeah. Thank you so much. Let's get going then. Yeah, let's go. Yo. Det här är hamnen. De sista 10 kilometrarna. Ja, 10 kilometer gick jättefort. Ja, det var enkelt då, raka vägen ner. Så att... Ja, verkligen. Från det vi stannade där vid det där militärminnet. Ja. So from 24th of June it's regular traffic from here, but right now it's only today. It's only today. Because of the... Silvana is the name of the boat. Yeah, you see the boat there. Lovely. Should be here in 25 minutes. So perfect timing. Yeah, we're gonna have one more beer and I'm gonna bring up my drone and see if I can get some footage of Silvana when That's she arrives. Nice. Jan Anders Häger. Nu är vi tre personer då. Så vi bildar ett bolag för jag har kört ensam nu i många år. Eller ja, det var ju privat ägt tidigare så då körde jag ju själv vet du, men ja, man kan ju hålla på hur länge som helst ensamt så bildar vi ett bolag. Så nu är vi tre personer som... Ja, vi började 82. Började med trafik över här. Med en annan båt från första början då. Och då på den tiden så var det ju helt nytt. Alltså det var ju, fanns ju en cykelfärjor överhuvudtaget. Så den båten då som svärfar byggde då så tog 17 personer. Men han körde 3-4 år. Och då, sen måste han bygga den här. Som kunde ta mera då. För det var så mycket cyklister helt enkelt. Så han fick ju köra hela dagarna egentligen. Så. Ja, precis. Ja, så nu kan vi ta 50 personer på den här. Ja, det stämmer. Vi kör extra idag då. Men sen börjar vi midsommartaget sen så börjar vi köra en i turlista då och 2 gånger per dag kommer vi ut och köra då. Så det körde vi också tidigare. För det var mera cyklister då på 90-talet och då körde vi 2 turer. Så då kan man ta första turen kan man åka över då till Geta då eller Hammalen eller vice versa. Och så kan man stanna där och till andra turen åker man hem sen. Om man inte vill cykla runt. Som är hela 5 mil så det är, ja. Det är ganska långt. Men det här då är liksom att man behöver inte cykla samma väg tillbaks. Om man kommer ner till Geta då eller om man kommer till Skarpnodde då så behöver man inte cykla samma väg tillbaks.
så kan man cykla vidare då. Men sen kan man ju stanna i Jämta, man kan ju äta och bo och vad man vill. Jättebra, tusen tack. Ja, tack. For one night there. Det kan vi också göra. Så fort vi ska gå och köpa den. Jag tänkte så här, ja men fan, jag hoppas du får segla fint med den här. Ta motorsågen och såga bort fördäck och hela satans förarplats. Vad fan gör du? Vad fan hoppar du? Det är just utanför mig. Det där är riktigt fint. Han var 42 börjar. Nej, det är någon, det är Nicklas, det är någon i Finland. Så kött börjar. Han gick när han var Du kan säga bajskorv, och så kommer Farsta, och så kommer Haninge, och sen kommer Nyshamn. Det var två som var Södra. Så du mår dit? Men om jag tänker på att vi klarar av idag så orkar jag inte åka. Det är så här, du kom halva backen så måste stanna och vila lite masserad. This is a small coffee shop and restaurant. We started 2021 with 5 tables and 20 chairs. And then suddenly a lot of people found the place, and it was coming 50, 100, 200 people here. So we had to buy more chairs and tables. And during the 2021 is also the pandemic. That is why we were not expecting a lot of people to come here. But we are lucky that they found us. I mean, like, you got over 100 chairs here, right? Now we have from 20 chairs, now we have 140. 140 chairs. Yes. And how many people lives in Jämtland? In Jämtland is less 500, than 500, less. About 500. Yeah. So where does everybody come from? From Skarpnote with a bicycle ferry? I think a lot of people that have summer houses around here, they are coming. Mm-hmm. And also a lot of people from... We have had all around tourists from Poland, USA, Germany, mm-hmm. Denmark, I don't know. When you talk about the people around, they come with their own boats, right? And the bicycle ferry. Yeah. You should stay here at least 24 hours, yeah. At least one day. I have been now living here for about 20 years. And it's because of the nature, it's calm and peace and quiet. So if you love adventure and nature, then this is the place to go. If you love sauna. If you love sauna, yeah. Because it's a Finnish thing that when you come here to Finland or Åland, then you have to take the sauna. Yeah, that sauna is just waiting for us over there. Yeah. Then you can go straight swimming after. Pike. So I have that pike burger. Pike mixed with salmon. Yeah, and those are not easy to make. So I was very happy with that one. So I hope you, all the listeners and those people who watch your YouTube watcher. YouTube, yeah. Then I hope you visit us. Take the time to visit Åland. Yeah, take the time to visit Åland and watch the beautiful sunset.
and hear the sound of the birds and just the sound of the nature. And of course, get some good food. Yeah. Lolo Seaside Cafe. Amazing, amazing. Thank you so much. Thank you. Thank you. Have you seen? Nah. The corn is born. You? Tillhör den där bastun? Den där är en bål. Nej, den tillhör glampingen. Men jag menar inte, det var någon som pratade med det. Jag kan inte hela tiden. Det är så luft att dra på nu så han faller av. Och se till att kasta snällen i sjön. Ja, vi får fan se till att du doppar den nu. Ingen badar bara på bålen nu utan hoppar i havet. Ja, exakt. Den flyger typ på sjön. Om du inte ens tänker bada så hoppar du av. Ja. Du kan alltid gå in och värma dig. Ja. Hur går det matros, Benjamin? Jag är styr, man. Håller på att göra någon jävla matta av någon snö. Måndag ska vi besöka Freddy. Kolla det här. Alltså det är helt galet. Så jävla vackert. Incredible. This is Baltic Sea. Åland Sea. You can't imagine if you've ever been here. Ah, Stefan, are you ready for the sauna? The ultimate Finnish experience.